Miljöpartiet vill ersätta januariavtalet med ett juniavtal. Centern vägrar budgetsamarbeta med vänstern och Moderaterna hoppas Löf ska komma tillbaka till borgerligheten. Efter att Liberalerna igår lämnat januariavtalet hänger nu mycket på Centerpartiet. Deras mandat skulle vara avgörande både för Stefan Löfven och Ulf Kristerssons möjligheter att bilda en ny regering om det blir talmansrundor. Det är klart att i ett läge där hela premissen för den här regeringsbildningen, alltså januariöverenskommelsen, när den nu har fallit alldeles uppenbart, då är det ett nytt läge och då tror jag alla partier måste fatta beslut. Vad gör vi i det här läget? Och då är jag beredd att återigen pröva möjligheten för att bilda en bra borgerlig regering. Miljöpartiets drag idag var att försöka att återsamla Centern, Vänstern och Socialdemokraterna kring förhandlingsbordet och försöka skapa ett så kallat juniavtal. Så vi har ju, som jag ser det, väldigt mycket som vi är överens om. Vi har väldigt liknande värderingar i grund och botten, i synen på frihet, i synen på demokrati, i synen på klimathotet, i synen på jämställdheten. Sen har vi också frågor där vi står väldigt långt ifrån varandra, det är ju ingen hemlighet. Det jag tror det är att om man kan sätta sig ner vid ett bord och fundera på vad är vi överens om och börja i det och säga här skulle vi kunna göra någonting bra tillsammans, då kanske det också sen finns möjlighet att lösa ut det man inte är överens om. Men förslaget fick direkt kalla handen från Centerns vice partiordförande i P4 Gävleborg idag. Det blir absolut inget juniavtal om det innebär budgetsamarbete med vänstern. Nej, men det här är som inte ett sällskapsspel det handlar om. För oss är det politiska sakfrågor som ligger i grunden. För oss är det sakpolitiken som är det viktiga. Och det är därför vi vill hitta en lösning i det politiska mittfältet. Där man håller ytterkanterna borta från politiskt inflytande. Ann, vad betyder Centerns besked? Ja, egentligen har de ju inte förflyttat sig sen regeringskrisen blev ett faktum. Men de tyckte väl att de behövde markera att det just på den här punkten efter alla spekulationer som har varit och även det som sägs från Märta Stenevi. Men det är ju inte heller så att Vänsterpartiet har ställt ett tydligt krav på att ingå just i ett budgetsamarbete. De har ju krävt att den här punkten ska tas bort. Nu rapporteras om att Socialdemokraterna har möte ikväll. Vad kan de göra? Det de kan göra nu det är att de behöver övertyga Centern om att ändå stanna kvar i ett budgetsamarbete. Och sen måste de se till att vänstern inte röstar emot det här tillsammans med alla andra. Om man ska göra det väldigt sådär förenklat. Centern har ju inte ett jättestort intresse av att vara kvar. Särskilt inte om de skulle behöva ge efter på den här punkten om fri hyressättning. Även om inte den är superviktig för dem så vill ju inte de hamna i den situationen som Vänsterpartiet var i alldeles nyss. Så att jag skulle säga fortsatt väldigt svår situation och enligt vad jag har hört så har det inte utgått några konkreta förhandlingsbud än. Fortsättning följer i alla fall. Tack så mycket, Ann. Ja, hej och välkomna till oss här på Aktuellt. Nu ökar pressen på Centerpartiet att komma med ett besked i regeringsfrågan. Flera av de andra politiska partierna menar att de sitter på nyckeln till hur krisen ska lösas. Och efter den historiska misstroendeomröstningen igår då statsminister Stefan Löfven röstades ner så säger Miljöpartiet idag att man hoppas få med Centerpartiet på ett nytt juniavtal där man gör upp med Vänsterpartiet och säkrar regeringsmakten. Och vi har förstås bjudit in ledande företrädare från Centerpartiet ikväll, men de har tackat nej. Här finns nu Märta Stenevi, språkrör Miljöpartiet. Ja, hej. Ja, du pratar idag om ett juniavtal. Vad ser du framför dig då? Ja, men, ska jag säga, Sverige har ju nu tre kriser samtidigt. Vi har en regeringskris, vi har en coronakris och vi har en klimatkris. Och vi behöver hitta samarbeten för att kunna lösa de kriserna. Och då har vi också 175 mandat i riksdagen som delar grundläggande värderingar kring de här frågorna. Jag skulle önska att vi kunde sätta oss ner vid ett bord och se, det här är vi överens om. Kan vi bygga någonting på det? Och i så fall kan vi lösa det vi inte är överens om. Och då tänker du på Miljöpartiet, Socialdemokraterna, Centern och Vänsterpartiet? Det gör jag. Mm. Och hur skulle ni fyra komma överens? Jag menar Vänsterpartiet och Centern står ju ganska långt ifrån varandra i många frågor. Om jag hade haft liksom det färdiga svaret på hur man ska få alla dessa att komma överens om de svåra sakerna, ja, då hade vi ju inte behövt stå här ikväll. Men jag tror att
startpunkten för att komma överens, det är ju att man har satt sig ner vid ett bord och faktiskt tittat på okej, de här sakerna, hur vi ska hejda klimatförändringarna, hur vi ska stoppa ojämlikheten, hur vi ska stoppa mäns våld mot kvinnor, är viktiga frågor för våra partier. Har vi en samsyn som man kan bygga någonting på? I så fall, hur tar vi oss an de svåra frågorna? Men om man inte sitter vid samma bord, då är det naturligtvis väldigt, väldigt svårt att komma fram till det. Så att det är min förhoppning i det här, det är att vi ska komma till den punkten att vi ser att vi har viktig politik som behöver föras för Sveriges bästa och fundera på, har vi tillräckligt mycket gemensamma värderingar i det här för att kunna börja det samtalet? Men nu pågår det ju olika samtal mellan olika partier. Vad kan du berätta om hur det har gått idag? Jag kan ju inte berätta vad som pågår i samtal överhuvudtaget i en tv-studio, naturligtvis inte. Utan det viktiga här nu, det är ju att vi faktiskt får till stånd en stabil regering som har möjlighet att driva den politik som är helt nödvändig. Men känner du ändå förhoppningsfull, eller känner du att det är trögt? Jag skulle ju ljuga om jag sa att jag tror att det blir lätt. Men det jag tycker är oerhört viktigt är att vi försöker. Vi hade ett val 2018 och vi har en riksdag som är folkvald. Och att vi åtminstone har satt oss ner och gjort ett försök att se. Vi har saker vi är överens om. Vi vill hejda klimatförändringar, vi stoppar mäns våld mot kvinnor. Vi har viktig politik att föra fram. Kan vi hitta en överenskommelse? Jag måste bara avbryta dig där. För Centerpartiets Anders W. Jonsson, han säger idag till P4 Gävleborg att de kommer inte att inleda ett budgetsamarbete med Vänsterpartiet. Hur kommenterar du det? Jag är glad att Vänsterpartiet har varit ute och varit positiva. Och sen har jag full respekt för att alla partier måste hitta sin ingång i detta. Jag är väldigt öppen för om andra av de här partierna har förslag på lösning till hur vi i så fall kommer ur detta. Därför att det vi är väldigt överens om, det är att ingen av oss vill se nationalister få inflytande över Sveriges riksdag. Men det låter ju som att det är väldigt, väldigt långt kvar till ett juniavtal. Man skulle kunna se det som en stängd dörr. Vi är långt kvar till ett juniavtal, men jag har ändå förhoppningen om att man ska vilja detta. Som sagt, jag låtsas inte på något sätt att det skulle vara enkelt. Men politik är inte enkelt. Tre kriser samtidigt är inte enkelt. Vi är skyldiga väljarna att åtminstone ge det ett försök. Om det inte går, då går det inte. Men då har vi åtminstone försökt. Jag tycker det var oerhört viktigt. Så jag skulle vilja att vi kunde sätta oss, alla fyra partier, runt ett bord och se vad är vi överens om? För det är en ganska bra utgångspunkt för förhandlingen om vad vi inte är överens om. Samtidigt har ju Centern gång på gång sagt att de vill inte ge Vänsterpartiet inflytande, de vill inte ge Sverigedemokraterna inflytande. Vad talar för att de skulle ändra sig? Vi kan väl säga att de senaste åren har vi väl sett en kavalkad av partier som har varit väldigt, väldigt ultimativa i vilka partier de inte kan samarbeta med. Så att jag hoppas ju att vi ska kunna se här har vi liksom grundläggande värderingar kring mänskliga rättigheter, kring ödesfrågor som klimatkrisen. Det är en betydligt positivare ingång att börja i än att prata om det som man inte är överens om. Ja, men jag tänkte att vi ska ta och titta på mandaten i riksdagen. För Centern vill ju se det de kallar en mittenregering, det vill säga utan Vänsterpartiet och Sverigedemokraterna. Och då krävs det ju en bred blocköverenskommelse mellan några av de här sex partierna. Ser du någon möjlighet att det skulle kunna bli verklighet? Alltså, vi är öppna för alla typer av konstellationer som innebär att vi löser den här krisen. Jag ser väldigt lite chanser att vi skulle hitta en tydlig, ett enkelt sätt att komma överens med M och KD. Definitivt kommer vi inte att stödja en MKD-regering. Men jag har ganska svårt att se den här konstellationen komma överens, därför att vi har så stora skillnader i grundläggande värdering, i grundläggande syn på demokrati, på mänskliga rättigheter och på hur det här samhället ska byggas. Så du menar att Centerns idé om en mittenregering, den är inte realistisk? Jag menar så här, att det måste bygga på vad man i grund och botten... Sakpolitik kan man ofta hitta en lösning på. Sakpolitik och knåda, skruva om, skruva i, hitta en lösning på. Men om man inte delar grundläggande värderingar, då är det jättesvårt att komma fram till en överenskommelse. Och jag tror ändå att vi faktiskt delar fler grundläggande värderingar med Socialdemokraterna, Miljöpartiet, Vänsterpartiet och Centerpartiet än vad vi till exempel gör med Moderaterna och Kristdemokraterna. För Miljöpartiet. Frågan så är det för hur Miljöpartiet. Det är för Centerpartiet. Och det är Miljöpartiet jag representerar. Så. Precis. Så är det. Tack så mycket för att du kom ikväll. Tack själv. Jon.
Ja, Centerpartiets partiledare Annie Lööf hoppas alltså fortfarande på en uppgörelse i mitten. Men många bedömare menar att det är en omöjlighet och att det är framförallt fokus på tre andra vägval som gäller. Ett, att Centerpartiet ger upp då mot sitt motstånd mot Vänsterpartiet och accepterar någon form av uppgörelse, det som Miljöpartiet kallar juniavtal. Eller två, Centerpartiet står fast vid sitt nej till Vänsterpartiet och istället släpper man fram en Ulf Kristersson-regering även om den har stöd av Sverigedemokraterna. Eller tre, partiet håller fast vid att varken Vänsterpartiet eller Sverigedemokraterna ska få inflytande över regeringen. Något som skulle kunna leda till ett extraval där Centerpartiet eventuellt skulle kunna öka sitt inflytande. Det är många som väntar på svar. Det måste Annie Lööf svara på, det ska inte jag svara på. Men det är bara Centerpartiet som bestämmer. Det hänger ju mycket på Centerpartiet. Den frågan får man nog ställa till Annie Lööf. Hon måste ju välja, det finns ju två möjliga majoriteter. Centerpartiets ledning håller just nu korten tätt. Men Aktuellt har frågat två centerpartistiska ledarskribenter vad de hoppas på. Jag heter Thomas Karlsson, jag är politisk redaktör på Länstidningen i Södertälje. Och det nuvarande politiska läget tycker jag talar för ett extra val. Det är det mest logiska och tror jag den bästa lösningen. Jag tror att det är utsiktslöst att talmansrunder ska leda till något. Och trots allt är det ju, de folkvalda sitter ju där för att folket har röstat in dem. Och då tycker jag att folket kan få rösta en gång till utifrån det som nu har hänt. Men på Norrtälje Tidning finns en ledarskribent som absolut inte håller med. Jag heter Reida Karlsson, jag är politisk chefredaktör på Norrtälje Tidning. Och jag tycker att det vore fel nu, det vore inte bra att ha ett extra val. Jag tycker man ska kunna lösa det på det valunderlag man har. Man vet ju inte alls om ett extra val kommer lösa någonting. Det kommer vara dyrt, det kommer vara plus att man då ska ha ett val om ett år. Enligt Reidar Karlsson borde Centerpartiet istället lägga ner sina röster vid en eventuell talmansrunda. Även om det skulle betyda en ny högerregering som måste luta sig mot SD. Om Center tvingas att ge inflytande åt vänstra högerkrafterna, då tror jag att det blir en mer politik som är mer åt Centerns håll att släppa fram Ulf Kristersson. Centerpartiet det är det enda borgerliga partiet som inte tycker att en svensk regering ska styras av Sverigedemokraterna eller med stöd av Sverigedemokraterna. Och den positionen ger man i så fall bort. Jag tycker det är en bra position att stå fast där. Och i så fall släpper man fram en regering stöd av SD, då har man ju släppt hela den. Men det finns en sak som enar Reidar Karlsson och Thomas Karlsson. Nämligen att man inte tror att Centerpartiet bör låta Vänsterpartiet få mer makt. Vänsterpartiet har ju nu visat att de påstår att de är kompromissvilliga, men de vill ju inte kompromissa. De har ju ultimativa krav och Annie Lööfs, det skulle i så fall enbart vara till för att rädda Stefan Löfven som statsminister. Jag tycker inte att det är heller en lösning. Och då så har vi med oss två politiker, för detta politiker som är vana vid att förhandla vid kris. Välkommen hit, Anna Kinberg Batra, tidigare moderatledare, som var med och presenterade decemberöverenskommelsen en gång i tiden. Och släppte den också. Och vi har också med oss Gustav Fridolin, tidigare språkrör för Miljöpartiet, som var med både vid decemberöverenskommelsen och vid januariavtalet. Gustav Fridolin, Du är den då av er två som senast har samarbetat med Centerpartiet. Vilken väg tror du att de kommer att välja? Nej, men det kan inte jag bestämma åt dem. Jag ska inte stå här och leka broduktig. Det är nog många andra som gör det. Men det är klart, en sak har jag lite svårt att förstå. Och det är ju det här att man håller fast vid den här idén att Sverigedemokraterna och Vänsterpartiet är exakt samma sak. Jag uppfattade någonstans att det dök upp på det moderata partikansliet först som ett försök att minska problemen med att någon gång i framtiden samarbeta med Sverigedemokraterna. För historiskt har ju Centern och även andra borgerliga partier kunnat samarbeta med Vänsterpartiet. Min egen kommun Hässleholm har länge styrts av Vänstern och Centern ihop. Jag är i riksdagen själv ett samarbete i flyktingfrågor där Vänstern och Centern var viktiga.
Ja, i norra Sverige har Miljöpartiet ofta lett samarbeten för att stoppa alldeles för många år av ensidigt socialdemokratiskt styre. Och då har det varit jätteviktigt att både vänstern och centern är med på båten där. Så om du de möjligheterna har ju funnits, så för många centerpartister har det inte varit omöjligt. Om du väntar lite där då, Gustav Fridolin. Du ska också alldeles strax få svara på vilket vägval du tror att de gör. Men det här är någonting som dök upp på det moderata partikansliet, att jämställa de här två partierna, säger Gustav Fridolin. Jag tror det argumentet dök upp i Gustav Fridolins hjärna alldeles nyss. Det vi ser nu, det är ju att liksom över ett decennium av förnekelse faktiskt har slutat. Det är ju det som har hänt här. Först har det varit olika varianter av att förneka att ett parti har tillkommit till riksdagen, ett parti med extrema rötter. Sen slöts ju januariavtalet för att försöka förhandla bort det faktum att det är två. Och det har inte heller funkat. Det vi har sett nu de senaste veckan är ju att det är ju Sverigedemokraterna och Vänsterpartiet som har liksom dikterat villkoren. Och då har ju de här försöken att isolera dem faktiskt verkligen misslyckats. Det är de som har ägt det här nu. Du kallar det här parlamentarismens återupprättelse. Vad är det som är bra? Det blir det ju. Därför att det är svenska folkets valda riksdag som en regering ansvarar inför. Det är inte tvärtom som det har låtit som ibland. Och nu har det gjorts liksom olika försök att förhandla bort hur riksdagen faktiskt ser ut. Man behöver inte hålla med alla, man behöver inte dela allas värderingar. Men om svenska folket har valt sin riksdag, då måste ju partierna då förhålla sig till det och kan inte liksom bara skicka tillbaka bollen. Och det syns nu, tycker jag. Gustav Fridolin, parlamentarismens återupprättelse, säger Anna Kinberg Batra. Håller du med om den beskrivningen? Jag har ingen annan uppfattning om vad parlamentarism är, men i det ingår ju också att man väljer vilka man samarbetar med. Och anledningen till att många borgerliga, inte minst Centerpartiet, så traditionellt har kunnat samarbeta med vänstern men inte har kunnat göra det med Sverigedemokraterna är ju att det faktiskt är två helt olika partier. Alltså om man har en budgetförhandling och så bjuder man in vänstern, då vet man att till syvende och sist är en väldigt viktig sak för dem, sånt som att alla barn ska ha gratis tandvård. Men bjuder man in Sverigedemokraterna så vet man ju, det har de gjort tydligt, det är en viktig prioritet om de får komma in i värmen nu och budgetförhandla, att man ska göra skillnad på barn. Att vissa ska ha vissa rättigheter och andra ska ha andra rättigheter beroende på var de kommer ifrån. Ja, man vill till och med ha en kampanj för att barn som är födda i Sverige ska återvandra till något annat land för att deras föräldrar kanske för flera decennier sedan kom hit från andra länder. Den politiken och de värderingarna vill de flesta centerpartister inte alls kompromissa med, och därför har man inte velat samarbeta med dem. Men Vänsterpartiet har man ibland i vissa frågor kunnat samarbeta med. Och om vi då bara lämnar Sverigedemokraterna därhen just nu, vilket vägval tror du att de kommer att göra då, om du ändå skulle göra din bedömning? Ja, men just på grund av att det här är min erfarenhet så tror jag ju att det som ligger närmast för många centerpartister är att man kan faktiskt sätta sig ner och försöka komma överens med Vänsterpartiet. Det kommer inte vara lätt. Man tycker politiskt väldigt olika i många frågor, men man har inte olika uppfattningar om sånt som människors lika värde eller att man ska ha en fri och oberoende press. Alltså de här grundläggande demokratiska, ja faktiskt liberala värderingarna där Sverigedemokraterna helt mäler ut sig. Sverigedemokraterna håller ju förstås inte med om din beskrivning. Om vi lämnar Sverigedemokraterna lite grann där, Anna Kinberg Batra, vilket vägval tror du att Centerpartiet kommer att göra? Det måste ju de svara på själva nu. Alla partier har gjort sina resor också under det här decenniet. Alltså på min tid så regerar vi ihop med Centern och jag hade gärna gjort det igen. Men jag är inte kvar. Nu är det de som sitter nu som måste bestämma hur det ska bli med sånt där. Men det intressanta här när man lyssnar på Gustav Fridolin, det är ju den här idén om att vissa partier tar sig rätten att bestämma hur riksdagen ska se ut. Och det funkar ju faktiskt inte. Det är det vi har sett de senaste dagarna. Det är ju ingen partiledare som kan bestämma att här bestämmer jag helt själv och som får resten av riksdagen rätta sig efter mig. Det är inte så det funkar. Utan har svenska folket med alla olika åsikter valt en riksdag så måste man förhålla sig till den och se till att man inte får majoritet emot sig. Det är inget hot mot demokratin, det är ju demokrati. Och där måste de ju ta sig fram nu. Och då måste man ju då hitta en lösning. Ja. Vi vet vad många av de andra partierna vill. Centerpartiet då, de vill ju fortfarande hitta en lösning i mitten. Och efter omröstningen så sa Annie Lööf så här igår. Men Centerpartiet är ett konstruktivt parti. Vi vill hitta breda lösningar i mitten av svensk politik. Och dagens omröstning visar ju varför man inte ska ge populistiska ytterkanter som V och SD inflytande. Anna Kinberg Batra, tror du att det går att
få till den där regeringen som Annie Lööf pratar om? Nej, det tror jag inte. Och det vi verkligen har sett nu är ju att det är Sverigedemokraterna och Vänsterpartiet, de här två partierna med extrema rötter, som har dikterat villkoren för alla andra och liksom bestämt hur det ska vara den här senaste veckan. Och det visar ju verkligen att de här olika försöken att förhandla bort att de finns och förhandla bort deras inflytande har fått precis rakt motsatt effekt. Och då, om man ska komma ur det låsta läget, då måste ju nog alla partier vara beredda att tänka om. För man kan inte både säga att läget är låst och jag tänker minsann inte kompromissa och alla måste göra som jag vill. Det kan ingen partiledare göra. Gustav Fridolin, hur ser du på möjligheten att få till den där lösningen i mitten som Annie Lööf pratar om? Nej, men jag förstår att hon vill öppna för den och jag tycker den ska prövas seriöst. Men jag förstår också att det är svårt. För den riktigt stora förflyttningen i svensk politik under de senaste åren, det är ju inte att Centern har varit beredd att också kunna samarbeta i mitten och då också med mittenpartier som MP och S. Utan den stora förändringen är ju att Moderaterna gick till val på förra valet att man inte skulle samarbeta med SD. För det är inte ett parti bara med extrema rötter, det är ett parti som har extrem politik här och nu. Ulf Kristersson sa att han skulle bara samarbeta med dem om himlen föll ner. Och nu vill han bygga ett regeringsunderlag med dem. Och det gör ju att när Moderaterna vänder sig åt det hållet så är det svårt att tänka sig att de vänder på sig igen och är beredda till att hitta mittenlösningar. Men skulle de vara det så skulle det, ja, det skulle överraska mig, men jag kan vara glad för överraskningar ibland. Och kort, om du ska tippa hur det går, blir det ett extraval eller kommer det att hittas en regeringslösning inom den riksdag som finns idag? Jag tror inte på extraval. Vi har inte haft det tidigare i Sverige och jag tror att många medborgare skulle känna att det var konstigt och dyrt och onödigt att ha det så nära nästa val. Så jag tror faktiskt att man sätter sig ner och börjar samtala, ungefär så som Märta Stenevi sa innan. Anna Kinberg Batra, hur tror du att det här kommer att sluta? Blir det en ny regering eller blir det ett extra val? Stefan Löfven har ju överlevt alla sina kriser hittills och han har egentligen haft tre saker han har gjort varje gång. Han har kommit med något oväntat förhandlingsbud, eller lite oväntat. Minst ett borgerligt parti har velat gå någon till mötes. Och sen har alla velat gå på semester. Det ska man inte underskatta. Så var det julen 14, så var det sommaren 17 och så är det nu också. Och mandatfördelningen i riksdagen är ju densamma. Så om han håller ihop de röda och de gröna och minst en av de vilda ledamöterna, då vinner han. Och det kan han räkna ut. Och då tror jag nog att han sitter kvar till slut. Tyvärr. Han sitter kvar, säger du. Vi får se hur det går. Tack så mycket, bägge två, för att ni var med i Aktuellt ikväll.